Sjö, en flaska medicin innehåller en tredjedel liter. Hur många liter finns det i en förpackning med 12 flaskor? Så har vi 12 flaskor som innehåller en tredjedel. Så vi multiplicerar det. Vi multiplicerar, det vill säga, hur många liter finns det i en förpackning med 12 flaskor? Så vi har en tredjedel liter som är 12 stycken. Så vi multiplicerar, så har vi, det finns osynlig ett där, så har vi 12 tredjedelar eller 4 liter är det.